2543, matematik 2bc och matematik 2b. Eller matematik 2c, 2478. 24 eh, år 2008 hade Pakistan 168 miljoner invånare. Tillväxten antas vara 1,8% per år. Ställ upp en formell förberäkning av Pakistans folkmängd Eh, Okej, okay. ska vi börja med den? Ja, så har vi i är lika med ursprungsvärde 168. Vi pratar om miljoner, så ni behöver inte skriva miljoner där, sex nollor. Men om är, ni är så noga, så skrivs här, 10 på till 6. Om ni är noga för det, multiplicera med. Men annars skriver ni bara på sidan här, miljoner. Kan ni också skriva det. Eh, jag valde det, det, så tar vi... Så. med. 1,018. Därför att den ska... tillväxten, den skulle öka. 1,8 per år. Så från 100 till 1,8 är 1,018 i decimal form om man säger decimalform. Upphöjt till x. B. Vilken folkmängd ger formeln år 2015? Och Det är 7 år emellan. Så y är lika med 168 Multiplicera med 1,018 upphöjt till 7. Jag glömde att det ska vara miljoner där. Så får man svaret. Eller här tar vi där Här so, har vi 168. Multiplicera med 1,018 upphöjt till 7. Och det ska vara 190 cirka 190 miljoner. Sen C. Vilket år nu då, vilket år kommer folkmängden att gå till 200 miljoner? Som vi har nu då. Nytt värde 200 miljoner. Lika med 168 miljoner. det 1,018 och till x. Och dividerar vi med 168 därför att vi vill inte ha dem. Då det är så att det blir 1. Så har vi 200 168. Så har vi 1,018 till x. Om ni vill, ni kan förenkla den. Men... Det går bra också att ta log till båda. 200 168 och sen har vi låg också på andra sidan. Högerled 1,018 upphöjt till x. Och sedan, och det finns log som säger att den här x kan vi ta ner. Så, så har vi x log av 1,018 och sen log 200 dividerat med 168. Sen dividerar vi den med log av 1,018 log av 1,018. Så får vi sen x där. Det här blir ett. Okej, okay, då räknar vi. En låg av 168. Nej, 100. 100 dividerat med 168. Dividerad med låg av 1,018. Här har vi cirka 10 år också. 10 år. Och när är svar? Är frågan när svar. har vi 10 plus 2008. Eh, det ska vara 2018. Cirka bara. Eh, har du inte lärt dig eh, den här delen? Uh, hur man räknar med, uh, uh, med uh, logaritmen. Så so, kan du räkna naturligtvis också genom att använda din um, grafräknare. Så so, tar jag graf igen. Så so, har vi 168 multiplicerat med 018 upphöjt till x. So, Zoom, Zoom, Auto. Så att vi ser den. Där ser ni att den ökar mycket. Sen skulle vi titta G-sold, F5, och sen F6 och sen F2. Där är det 200. Och det skulle vara 9,77 också som vi har fått där, ungefär 10 år.